Klubban. Klubban är ett av dina redskap. Det är viktigt att klubban är anpassad efter din längd, styrka och åkteknik. För att du ska bli duktig i att dribbla, finta, passa och skjuta måste du välja klubba med omsorg. Klubbans längd bör vara mellan näsa och haka med skridskorna på. Du kan lätt kontrollera om du har rätt längd på din klubba genom att se hur bladets undersida slits. Slitage vid hälen. För lång. Slitage mitt på bladet. Rätt längd. Slitage på tån. För kort. Hårdheten i skaftet ska vara anpassad till styrkan och tyngden hos spelaren. För att du ska känna pucken när du dribblar och för att få katapulteffekt i skotten får inte skaftet vara för hårt och kraftigt. Du måste ha svikt i skaftet utan att ta i för mycket. Välj en mjukare klubba eller ett tunnare skaft om det inte sviktar. Du ska ha en vinkel som underlättar inlärningen. Vårda och var rädd om din klubba. Det är ditt instrument. Vill du veta mer om utrustning finns det mer information i Svenska ishockeyförbundets utbildningsmaterial.